22,55 matte 2c, 51,15 matte 2b cvux. Ska lösa den här. Det bästa är att vi löser ut bara. Vi löser ut x, roten ur x. Så har vi roten ur x är lika med 6 minus x. Tar vi kvadraten till båda led nu då. Så har vi x är lika med. Har vi 36 minus 12. Alltså 2 gånger 6x är 12x. Jag ska inte visa det nu mer. Addera med x upphöjt till 2. Då har vi. Om vi subtraherar x där. Men. Subtraherar 36 där. Och sen också. Negativ 36 där då. Så att den här blir 0. Och den här blir 0. Så har vi, kastar vi om x upp till 2. Så det här med 13x. Är lika med. Kanske jag ska ge plats till. Är lika med negativ 36. Så om vi tar hälften av 13. Negativ 13,5 i kvadrat. Vi gör också där negativ 13,5 i kvadrat. Så får vi x subtraherar med 13,5 i kvadrat. Är lika med negativ 36. Sen har vi adderar med 169 fjärdedelar. Och då har vi roten ur till båda. Nej, vi tar inte den. Om vi förlänger den här då med 4. Och det gör vi här också. Så har vi x subtraherar med 13,5 i kvadrat. Lika med 36, 4, 24, 12, 144. Adderar med 169. Det är negativt. Dividerar med 4. Nu kan vi, kanske kan vi ta. Roten ur till båda. Vad blir den då? 60 20. Och min hjärna funkar inte. 5, 25 alla. Roten ur 25 är 5. Så 5,5 plus minus där. Och har vi x minus 13,5. Kastar vi om igen. Om vi adderar båda led med 13,5. Så har vi x är lika med 13,5. Plus minus 5,5. Så x sub 1 är lika med 18. Det blir 9. X sub 2. Blir det 8. Är lika med 4. Ska vi titta, vänster led är lika med höger led när x är lika med 9. Så har vi roten ur 9, där med 9 är lika med 6. Och då går inte, det är inte 6. Den andra, den är inte lika med 6. Den andra, roten ur 2 är 4. Adderar med 4 är lika med 6. Roten ur 2 är 2. Och det är lika med. Så vår svar är x är lika med 4. 9 är falsk rot.